alla F1-or, radio preset nummer 2. Jag säger igen, alla F1-or, radio preset nummer 2. Så över Master Arm så sätter ni radion till P-läge och sen vrider ni till transsektor 2. Säkert radio check 251. 5 av 5. 251. 5 av 5. Tätt taxan. Skejtar den på 253. Våra gruppkanal gör klar. Jag uppfattar att vi sätter dig iväg efter MiG-21-orna. Jag tänkte den andra MiG-21 också dra iväg, eller ska miragerna börja taxa? Sonic klar taxa. PT boat on the way to Havana. I swear you look like a living banana. Mirage taxar. Second Weaver. Vilken frekvens har du på radio 2? Jag är på 116. Kvittas, jag är på 124,8 men jag byter till 116. Kom ihåg att hålla avståndet med tanke på att det är mörkt och allt det där. Det ska jag. Ställ upp. Kör landningsbanan i sikte. Bra träffar Sonic, jag bryter av och anfaller avsatt. Tjur går mot sekundär måltavla, basområdet nära flygplatsen. Vi är inte på väg in mot förläggningsplatsen, basområdet. Du har raketer iväg på målet. De föll kort. Skulle rapportera, raketer föll kort. Jag är på väg ut. Weaver off deck them. Libertad traffic, Shura tar banan 07. Sonic taxar mot bana 07. Skate taxar också bana 07. Jag kom in lite dåligt så släppte inga. Shooter anfaller. Bomber iväg. Fan, för tidigt. De gick iväg, det tog för tidigt. Shooter återvänder till bas. We're in for an Hail Mary. Ginger 3, bas, Libertad, bana 7. Jag gav L79 på basen en omgång i alla fall. Ginger 3 tränger final, bana 7, Libertad. Mina bomber är trasiga, de vill inte släppas. Ja, Sonic ligger kvar i väntläge. Har vi någon på väg in mot bunkern? Han kan ju ha tur. på väg hem. Ginger 3, kort final, bana 7, lyckad. Tjur observerar sekundära explosioner på landningsplatsen efter akananfall. Jag tror vi har fått flera flygplan där nere nu. Sonic går in mot bunkern. Lycka till! Bra jobbat, Sonic! Sånt syra tydligen. Sonic, stup på det där, bara hoppa på åt. Bra jobbat. Det är tanken som räknas. Shooter har landat, snart off the active. Det är ungefär 2-3 minuter för omladdning av tanken. Således, ni kör holding padden i Juan Ortega Oilfield norr om ön och dit kodord Ullared går in och anfaller norra flygfältet Anderson med bomber. Oj, jag lyfter. Det var typ det här, ja. Men Shooter knäckte också ställen, så jag lär inte kunna landa efter det här. Jag måste knäcka ställen vid landningen. bedöma dem för skador och förberedelse sedan för en nedflygning till Showforce. Jag repeterar till alla Freedom Inc. Rea på Ullared. Vi ger mot den norra utgången. Budskapet uppfattat? Så ja. Gott. Sonic copy. Ni vet vad ni har att göra. Tjur tar norra vänster. Yes, en hel del av dem som går in fort och går in lågt. Last på väg ut. Resten luftbromsar och klappar har tagit igång nu, men jag har fortfarande problem med landningsställen som absolut inte är bästa position. Jag tänker försöka landa, köra ut bromsskärmen och så snabbt som möjligt komma bort från banan. Kanske är bättre att buklanda på sidan av banan då. Problemet är att jag har inte mycket val. Jag kan inte bli av med landningsställen heller, annars hade jag gjort det istället. Vi får se hur det blir. Jag tror att jag bryr mig. Jag kommer landa direkt plattan här strax, men... Skater ofta aktiv, parkerar och tar upp kameran. Uppfattat. Libertad Traffic, Spice 2ship MI8 landar direkt huvudplattan. Allt som inte är en explosion är en seger. All kontroll, hoppa. Shooter har ju då lyckats med värsta möjliga. Jag har buklandat mitt på banan, så jag flyttar på mig. Det var väl liksom därför som jag tyckte att du kunde landa på gräset, men... Håll vänster allihopa. Oroa er inte, jag flyttade på mig. Hej kamrat! Hej hej. I guess I... Jag är snart borta från banan, på det ena eller andra sättet. Alla som ser bra ut om de dåliga. Shooter är off the act.